Hej och välkomna tillbaka till Annikas liv. Vänta, har jag micken på? Jajamän, det har jag. Det är alltid bra att kolla det, vet ni, innan man börjar. I alla fall, här står ju Annika och Mijan som tittar på varandra djupt i ögonen. Nej. De har ju haft en trevlig kväll här ute. Här ute står Liland. Invite to stay the night. Kan jag bjuda in honom till det? Det var väl mysigt. Det trodde inte jag. Jag trodde att vi skulle bli av med honom. De flesta är på väg hem nu för att här har det ju firats julafton. Och det blev en ganska lyckad tillställning. Ingen liksom började storbråka med någon annan, vilket man hade nästan kunnat förvänta sig. Nu är alla paketen kvar här, men ignorera det, för jag kan inte ta bort dem. Jag kan inte gå in i byggläget. Så att alla har ju fått sina paket. Där är det här, de här som ligger kvar, det är ju presenterna till släktingar och vänner som bor långt borta. Eller så, det här är en liten tomte. Wow. Undrar om det spökar i det här huset? Det undrar jag. För att Annika, nu kommer inte jag ihåg igen. Ska man fråga ifall man får stanna under natten eller? Eller får man bara det automatiskt? Jag tror att man får det automatiskt, för det verkar ju så. Tack för att jag fick komma till dig, Mijan. Det var väldigt trevligt. Är du hungrig? Ja, du kanske behöver ta en kvällsmacka. Klockan är 11:30 på natten. Folk är som sagt på väg hem. Får se om vi får Lilan att stanna kvar här hos oss. Det vore väl trevligt. Och sen så, jag tycker att det här är gästrummet, men... Och det verkar ju de också tycka. A sleepover, sounds great. För att här ligger våran kära Rez Lichen. Jag skulle bara kolla ifall de hade gift sig, men det verkar inte så eftersom de har olika efternamn. De brukar de ha samma efternamn. Här är en korv. Har jag redan pekat på den eller? Men jag tyckte den var så kul att jag hade en korv där. Anyways, korven oaktat. Här står då Annika och frågar Liland. Nej, hon har redan frågat. Och han säger ja. Jaha, vänta, stopp. Varför går det inte att pausa där? Ibland trycker jag på fel knapp. Här går Theon Cottrell, vilket är Annikas goda vän. Men jag tror inte att hon liksom tar och springer efter honom på gatan direkt. Ja, hon får ju bara ögon för Liland. Hon vill bli inspirerad, så jag tycker att hon ber honom att kan vi inte titta på stjärnorna denna underbara julaftonskväll? Ask to stargaze. Åh, de borde verkligen göra det där också. Det kan vi göra efter. Take photo with Liland. Så. Först stargazer vi. Just for the halibut is looking for new members. Ja, det var inte. Det här handlade inte om mig. Jaha, de gjorde det nu. Okej, okay, de är ju fina. Tada! Nu fick hon... oj, nu gick hon upp i photo skill. Så pass! Och nu har vi fått, oj, nu har vi förstås en massa foton här. Den här är normal. Alla är normala utom en. Eller nej, alla är normala. Utom en som har Alonso på sig, eller vadå? Men vi säljer alla, för vi behöver väl alltid pengar. 5 simoleons per stycket. Men vi sparar en såklart. Den sätter vi upp hemma, tycker jag. Men vad händer med den fantastiska stargazingen? Så att hon kan bli inspirerad. Hon vill också ge en komplimang till någon, men det lär hon inte vilja göra sen. Det här är alltid effektivt och bra. Sen så tror jag nästan att, alltså, nu är det så här att Annika är ju inte trött. Och det här visar inte det, men här, nej, här är de. Här ser man att hon har ju inga behov som vanligt, eftersom hon har needingless från den fantastiska kvinnan. Men någonting som vi roar oss med hela natten. Den här Liland kanske blir trött. Så det är därför jag kör här. Det gäller att utnyttja det. Vi kan inte bara sova bort det bara för att man ska sova, eller hur? Så där. Blev du inte inspirerad av det där? Var inte det inspirerande? Nähä. Det vart inte. Oj. Nu vart det romantiskt istället. Ja, det är, tror 17 det. Då ska Annika gå och ställa undan en bok. Så jag roar mig över att simmar är så himla konstiga. Men vi tar bort den där, för den var tråkig. Och så vill hon ge en komplimang till någon. Oho. Och så vill hon såklart ha woohoo med Liland. Compliment parents. Ja, du kan inte sova nu än, Liland. Jag är inte klar med dig. Men han är nog trött. Ja.
Bara, du är väldigt modig, säger hon, som kommer hit och allting. Ja, gör en sån där suave kiss också. Inte för att det behövs, alltså de är ju, nu är de verkligen romantiska med varandra om man säger så. Jag vill bara få liksom rätt stämning här nu. Ask to move in. Nej, det är för tidigt. Jag tycker att först så ska vi göra det här. Be honom att bli pojkvän. Det tycker jag verkligen. Han bara, ja, det kan vi bli. Ost, då måste vi pussas naturligtvis. Men gå inte bara. Nu har vi blivit pang på rödbetan. Hoppa på, hojda, propose. Nej, nej, nej. Inte riktigt så. Kyss han först istället. Oj. Han är väldigt envis med det här gåläggandet. Okej, vi kan bara göra sådär. Så slipper jag leta i menyn. Jag tror Annika tycker att det här är nog den bästa julen som hon någonsin har varit med om. Som hon kan minnas. Hon var så liten när hennes familj splittrade, så hon minns nog inte de jularna. Äntligen har hon fått en fröjdefull jul, om man säger så. Kunde inte avslutats bättre. Men det där gillar han inte. This is inappropriate. Please stop. Men förlåt mig så mycket. Jag får väl sluta då. Men får jag sova här? Nej, hon vill ändå inte sova. Nu vill hon minsann få en vän. Okej, den här Rez... Var tog han vägen? Oj, ja, han gick på toaletten såklart. Mitt i natten går Rez upp och vad märker han? Att ungdomarna håller på för fullt i sängen. Det går inte för sig, tycker han. Men kan han bli klar på toaletten? För jag tänkte att Annika kunde bli kompis med honom. Hon vill ju ha 20 vänner. Så hon kan ju försöka lugna ner honom. Först. Det är lika. Luckan. Ja, han står inte högt upp på den här listan direkt. Oj, vad arg han var. Det var inte bra. Lugna ner dig för 17 gubbar. Ha en trevlig dag. Eller natt. Oj, han är hot-headed. Ja, det var ju lite jobbigt. Pick-up line. Nej. Oj, där går verkligen inte bra. Oj, oj, oj. Han bara, hur kan du komma hit och få sova hos mig och Michonne? Och sen så tackar oss genom att släpa hit den där lilan till att börja med. Och sen så har du sex med honom. Under våra tak. Vad tänkte du på? Han bara, ja men... Förlåt, jag trodde inte jag gjorde någonting. Det var ju inte så bra. Förlåt. Vad är det som gör att mitt spel hackar så här mycket? Jag fattar inte riktigt. Vänta, jag ska kolla en grej. Nej, jag har ingen aning. Någonting är det som gör att det går lite dåligt för mig. Men nu har jag stängt min webbläsare. Om det nu hjälper. Vem vet? Firefox kan vara lite lurigt på det där viset. Där. Nu vart hon inspirerad. Då hade jag inte kvar den. Det var ju tråkigt. Men kan vi bli vän? Alltså då har vi tur ifall vi lyckas bli vän med den här Rez som verkar så fruktansvärt ilsk. Hon har lärt sig att han är klumpig också. Han är alltså klumpig och han är kleptoman och han är hot-headed. Jaha. Renix! Jajamän! Grenex sjunger bra. Jag kan konstatera här att River är min son, en liten pojke. För det står nephew. Annars hade det stått niece. Oj! Det där går inte så bra verkar det som. Nej, det var ju tråkigt. Oh, strunt i honom då. Då tycker jag att vi kan sjunga i duschen. Istället. Duscha är väl bra att göra. Så ökar vi på den här i alla fall. När ska vi jobba då? Om 5 timmar, minst. Där ligger Liland och sover. Ja, det kan väl han göra, känner jag. Och den här delen av Annikas liv är nu slut. Och jag hoppas att ni som jag tycker att det var skönt att hon fick en riktigt fin jul. Det var ju tråkigt att hon inte kom överens med den här Rez så bra. Men man kan ju inte komma överens med alla. Annika har ju i alla fall fått en pojkvän nu den här kvällen. Och han får ju då ersätta Alonso, kan jag känna. För att den där Alonso, han drar ju bara hela tiden. Det hade ju för sig jag väntat mig. För att det vet jag. Men jag vet inte om ni hade väntat er att hon skulle bli tillsammans med Liland just. För det känns ju inte som att det... var det logiska valet direkt, men
Hjärtat vill ha det, hjärtat vill ha, man så säger. Nu får vi ses nästa gång helt enkelt. Ha det så bra så länge. Hej då! Okej. Testing! Hur får jag bort det här nu då? Bort? Ploing? Jaha, okej. Spelar du in nu då? Eller? Okej, så kan jag få sluta nu? Nej, det går inte att trycka F9 längre, för det ska vara alldeles så enkelt. Ah! Stopp då. Jaha, då måste man trycka. Ja, men tack. Ja, recording has started. Ja, det vet jag väl.